Ja, och då ska vi börja förklara koden i vår modell. Och först så har vi en funktion som heter getKategori med en inParameter-kategori. Och den fungerar på så sätt att vi anropar en stored procedure som vi har gjort i databasen och skickar in platshållaren kategori. Och binder ihop inParametern-kategori med platshållaren kategori. Kör den. Använder metoden fetchAll för att hämta in kolumnnamnen och sätter dem till key values och hämtar in värdena i kolumnerna. Och returnerar jackor som en array. Sen har vi också getArtikelnummer, fungerar på samma vis, bara att det är en annan stored procedure. Och den metoden används för att hämta in en unik produkt baserad på artikelnummer. Och sen har vi en metod också som heter getAllJackor. Den använder vi för att hämta in alla jackor som vi har lagt till i databasen. Fungerar också med en stored procedure som vi har gjort innan i vår databas. Ja, vi har en funktion som heter addProduct och i den så har vi då vårt argument som är en search-sats istället för en stored procedure. Det vi gör då är att vi binder ihop argumenten här, bind paramet. Då har vi vår platshållare artnummer här. Och så använder vi vår filter var för att kunna använda filter sanitize string. Det gör vi så att vi kan ta bort alla HTML-taggar. Och så har vi postdatat här som vi binder ihop med det här artikelnumret. Och så har vi likadant på varenda kodrad här som ska in i databasen. Det som är lite annorlunda är på kodrad 116 där vi har str to upper. Och det gör ju då att den stringen blir uppercase. Det gör vi bara för att vi vill ha alla våra produktnamn i stora bokstäver. Så det spelar ingen roll om användaren kommer mata in små bokstäver. Det kommer bli stora bokstäver i databasen. Och sedan exekverar vi argumentet och sedan stänger vi upp kopplingen. Vi har en funktion som heter deleteProduct. Och då använder vi oss inte av en stored procedure utan vi använder oss av en SQL-set som är delete from. Och då söker vi, eller vi villkoret där på artikelnummer. Vi binder ihop variabeln artikelnummer och platshållare artikelnummer. Och så exekverar vi funktionen. Och sen På vår update-produktfunktion så har vi använt oss av en SQL update-sats istället för en stored procedure. Där vi väljer att uppdatera bild, produktnamn och kategori på det matchande artnumret. Sen binder vi samman argumentet och platshållaren och lägger ett PDO-argument. Och så använder vi filter var och filter sanitize string för att ta bort alla eventuella HTML-taggar i de inmatade värdena. Och sen har vi även använt string to upper på namn för att det ska vara stora bokstäver i databasen och även i inmatningen. Så kör vi den och så har vi ett exception ifall det skulle bli något. Och det var hela vår modell.